What is this game? It's a game? What? I thought this was like Oh! tutorial you roll back. Kan det här då? Ja, man ska ringa. Åh, rinkla. What a beach, number one. Number 2. Ser ut som Levi från på köttna. Tjena, kan jag nästan. Tusen. Saga är inte störst. Ja, det blir vanligt att Tar inte väl. Kan where you gonna go, where you gonna stick tonight, Eller inte decide. where you gonna stick tonight. Which of the two? Ja, hon ganska förfrågar. Att så att det ringas. King of Jävla fuck det, jag hade inga så. Oh yeah. Hey man. Skuggy! Hey man, long time no see, man. I'll just take this. Han är den bästa filmen. Nej, inte minst tror du. Andrias. Inte nu just. Atta. Alltså, den är Tror vi? Inte flyg framför det. Guess we'll find out. Du måste bara skifta plastblad. Train game. Inte bullshit. Yes, verkligen. Ja, det är just inte de här pengarna, right? Jag tänker fel för kött alla jag. Jag är glad. Det är skulle vi. Till bäst för choklad räknar du då. Okej. Det är är så lätt nu. Tack Levi! Whatever. Du är en joke hvis jag skaffar Esbern. Du Yeah. är en joke. Joke! You're a joke, man. So close. So close. Whatever, man. Whatever. Det var ert shit. Jag går där nummer 3. Ha? Det 3 är det. I don't care, man. Nej, jag tar nästa. Vi tjänar Fast det är köksnäsen. alltid det som bite på djur. Hade jag där nästa. Nej, ta så lever jag videon. Jag clash vill jag bli still. Vad du Oh gör? shit! Åh! Loads of money som du kanske släpper att missa. Ja. Du kan se vinner nu. Gott av dig. Oh no! What happened? Så går du hem nu? Ja, tack. Du ska repetera. Ja. Pauser. Tänker alltid att pengar. Well, see ya. Waha. Aha. Ha. Aha. Ha ha ha. Ja, han fick det kvar. Han var överraskad med Levi. Uh-oh. Blir du ganska överraskad? Åh! Nej, jag fick pengarna. Är det kökt någon gång? Är det kökt i spel någon? Det är inte det. Vi stannar oss av 4 eller? Ja. Jag fick faktiskt överskott alltså. Nice. Var ska Maja just komma till fastan på? 30 kronor till det. Åh! Jag är så stolt. Jag kan ju största det nu. Sockar! Största det nu. Vi spelar sockar. Det är bullshit! Oh my god, Yes, jag hämtar allt. Det är rätt Levi. Jag ska inte köra för dig. Men det är fan visst att det var så lägga. Sockar väl. Flyter alltså plås nu? Ja. Jag såg upp en cash. Hur ska det? Jag börjar ge upp att min födelse för inte spela. Símun passar sig. Och han är mest bra. Jag har födelsenummer. I have lost the feelings. Psykopat. Så något för jag What make bussar you Esbern a så psychopath? i halsen någon. Mario. Chamash. Aha, wow. Okej. Yoshi turn Det me. minsta... Det minsta är rätt. Känns det här. Jag vet inte. Åh, Levi, nej. Okej, jag kan börja trycka en reja här för att få skit i köttet. Ja, ett lag med. Du får köra som bor i skillpattan så pengar istället.
Andrias är like. Jag vet att jag hör att bling. Nej! Jag testar inte helt det. Man flyttar på den här vägen som man väntar. Så det bara för att vänta? Det ligger mycket faktiskt. Ja, det är ju speed up, slow down. Ja, det är släcka vänta. Det är faktiskt bara flytta upp. Inte gå för lunch då, för att det kommer röjk. Jag kan nej. Haha. Vad är det omgång för främst det spel? Det är fucking over, alltså det är... Katterna är ju det. Ja, man skiftar. Okej. Det är varför all along. Nej! Okej, jag tar inte det. Det är inte lite lätt. Det är kicksna. Det är omgång det är kicksna. Det är klart, men hvis Levi ikke så er det problem. Record. Nej, det är inte det. Yes. Jag var så gång till sist runt. Han färre. Alltså är det. All my effort. Vad är det stuck lite väl Esbern? Slaver. Bättre stjärna. Jag vet inte. Åh ja! 50-50. Jag har alltid dags då roulette för köpna ändla pengar. Jag tror jag är mer snart. Whatever. Find out now. Find out. Okay. För min sörsta next time you won't. Jag vet inte bestämma spela Leo. Nej, jo, men... Ska det tagga från dem? Varför tagga från Yoshi? Allt detta är fuck till Esbern alltså. Jag kanske tänker runt och rycka. Och så säger vi ser för 20 kronor där. Vi kanske ska titta lite 1 kronor för Símun. Varför Símun då? Ja. Varför? Som en profit där. Tror jag. Bland det är mitt sådana ting som händer ja. Alla tror ting som svarar. Det måste vara stjärna sina pengar när jag har första bussen. Ja. Så Bowser för allt. Facelift! Ja, det är första du gör det. Andrias sätter dem fram, fuck sake. Modeling. Det är vidare. Jag har sett handen aldrig kan passa till kan man ner. Det är så cool. Help me! Kill me! Kan vi inte ta nästa, ne? Close enough. Så jag måste glömma äkta bränna där. Oh, fuck. Ja, det är också nej. Kom on. Du? Jag har inte flott nösning, jag ska inte gå. You make-up artist, you. Oh yes, baby. Yeah, bitch. Jag do it face. Yeah. Andrias vann! Woo! Jag ser Leo att vinna. Men vi kör ändå det gott. Kräver jag mig. Nice. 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 Så jag tänker på det så. Det är lätt. Facelift det säkert. Yeah! Andrias. Men vad ska jag ditt namn till spel lägga väl? It's fun. Tap to. I hate this game! Jag visste först vinna 50% så tap to. Yeah, no, if you don't get more than half times. Så där så visst man fail times så man tar. Okej, det är visst.
Allt färdigt kommer. Jag tar inte gärna gommar. Det var shit. What? What? Who? Jag fick 100. Allt vunna. Jag fick 95. 100. Everybody wins? Well, I don't like you. What the Fucking sucker. Oh my shit, I'm cash. Han ser droppar som vinnare. Stupid läge. Shit, Nej, jag hatar det där. Kapten. Okej, gott. Jag skippar den där första. Eitt, kom, Eitt. Ja, vi får bara 8. No, see you later, suckers! Och tack för festat min Anne. Who's gonna get the... Ja, för minst nu så. Oh. Och så får jag känna minigames. Är det skjuta? You don't care anymore. Och spela Mario Kart lockers. Are you kidding me? Här det är. Mario Bay. Tänk att stressa ut via spela med Mario. Kan du spela paus? Smash Brothers, ja. Slå mig. Oj! Ja. Nu är jag 6 bristad på tänker. Kom och lätta ner. Jag älskar just det här på mig. Kom jag visa med Mario Party. Det går inte kväll, det är alltid jag ska hämtas. Okej. Nej, du har inte pengar. Jag lägger pengar. Nej! Jag har kött på mig. Alltid med pengar. Ja, men. Ja. Det minsta du inte som helst inte vann. Ja, fan man. Alltid med pengar. Fuck. Så Levi. Alltid inte det var Ja, så där vi ser Arthurs shit. Och så pengar av och jag pausar för pengar. Yes! Han har inte nu bänkar i spel. Ja! Fett ju Andrias. 120 kronor. Så mycket pengar tänker du över. Ja, han hade inte om massa sportman. Nice. Ja, 20. Ja, han hade inte det hur stött så det är liksom roulette. Okej, nästa. Quit gör det där. Dejligt. What have I done? Vad kan jag på andra? Yeah. Du vill spela mig. Du vill smälla han? Han är cool, okej? Han är cool. Det är inte bara riktigt. Vi har inte bänkar i spel. Ja, jag kör. Så like, nej, det var inte Mario Bandstand. Jag är inte Mario Bandstand. Det är så cool. Kommer inte här. Go. Så till så har det faktiskt skulle vara hänt då. Till vidare. Ja. Fuck all things. Levi inte. Nej, jag hade ju bara lika över. Det var bara som man helt gör så. Jag ska vara tajmad och så hoppar av det. Ja. Och vi ska ställa rätta för mushroom. Ja, som var det. Aj. Ska man hoppa av det? Ja. Det verkar jag. Jag hoppar ju av det. Nej, akkurat jag skuppar bli. Jag hoppar upp. Jag var stein, det står 8 för mushroom. Jag måste gå runt om. Är du spelet? Är du kört?